Det är som en jävla k-pist liksom. Kolla här. Brabus G63. Full carbon, det är en wide body. Och vad behöver man då? Jo, man behöver ju ytterligare lite mer karbon. Och då har vi våra schyssta ändrör som man avslutar med på avgassystemet. Så idag ska jag berätta lite grann hur man kan förädla en sån här skön bil. Original 585 hästar och vi kan lyfta den till 670 och hela 1100 i vrid. Så att hatten av till det här konceptet. Här har vi byggt ett full package, ett powerpack som har allt med mjukvara och hela rubbet. Och det ger ju ett helt sjukt bra ljud. Så häng med och lyssna på det här ska ni höra. Det är så jäkla bra. Jag är så nöjd. In i kontoret. Det är helt sjukt! Det är så jävla bra! Så här i original, då är ju avgassystemen egentligen hopkopplade på mitten med en ventil i mitten. Det finns ju en originalknapp i bilen som är Comfort eller Sport Plus. Och i det här då så ändrar bilen karaktär. Man ändrar tändning och hela körflöjten där. Så att det roliga är att ventilerna regleras ju efter den inställning som du själv vill ha. Så, som är det här nu då i Comfort. Så, men, i princip som original. Kanske lite mulligare i tonen. Och sen i Sport Plus då hör man ju att det öppnar ordentligt. Behöver inte säga mer. 670 hästar, 1100 i vrid. Man kan nog få den här att stegra tror jag. Så för dig som är intresserad, om du kanske har en bild som du vill förädla lite ytterligare så här så prisexempel på ett sånt här kit. Det här kostar ungefär 125 000 kronor med moms. Det är monterat och klart och vi behöver ha bilen några dagar här i Köping. Och det som ingår är ju då downpipes med besiktningsbara katalysatorer, fullflödes och vi har ett sportavgassystem som är anpassat i det här fallet på Mercedesen då, så att man kopplar över originalmotorer till avgasventilerna. Så alla knappar i bilen och allting är precis som original då. Och sen i det här fallet så har vi med trippla karbonändrör per sida då, för kunden har karbonkit på bilen och han vill ha ännu mer karbon. Så att då hänger vi med i den tråden också för att göra bilen fullkomligt fulländad. Och till det så lägger vi mjukvaran också. Vi vill ju anpassa mindre mottryck i framrörerna. Då anpassar man mjukvaran för det och höjer effekten eller laddtrycket och så. Då får man mycket effekt med på köpet och framförallt bilen går nog lite snålare också när det är mindre mottryck. Så att, det är bra. Så klicka in här om du är intresserad. Skicka en förfrågan till oss så ska du få hjälp av våra coola säljare. Ha det gott! Tjena! Det är så sjukt bra! Vackert. Kan du fatta? Den skotterna liksom. Ja. Det är som en jävla k-pist liksom. Pam, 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 pam! Som en k-pist, det är som en